Det är gött att supa, pojkar. Skål då, pojkar. Ja, så tar man garage efter krogen. Vad är det för det? Pojkar, har ni lite majmi till mig med? Vi har jävla ibrägg i dig. Ja, men en liten jävel. Du ska få en stor jävel, gratis. Visst det? Hur stor? Det var nog klockren i träff där du började. Vad var det för henne? Ja, det var Torsten Bengtsson. Var det han? Då kan vi sätta igång och supa på allvar, pojkar. Kaffe på det här, pojkar.